Okej, välkomna tillbaka. Jag hoppas att lunchen var bra. Vi har det stora nöjet att för andra året i rad presentera Anna-Karin Hatt. IT- och energiminister, om jag minns rätt, nu har det blivit precis. Den här gången. Vi vill gärna höra vad du har att berätta sen vi såg dig sist. Välkommen. Tack så hemskt mycket. Och vad härligt att se att ni är nästan lika många i år som ni var förra året. Förra året då hade jag hunnit vara IT-minister i 3 veckor när internetdagarna kom lite lägligt. Och det får man ju verkligen tacka för, en sån möjlighet att snabbt få träffa branschen. Men tack också för möjligheten att få komma tillbaka i år och få tala här. För det här är en väldigt viktig mötesplats för alla oss som är intresserade av internet och av IT-utvecklingen. Vet ni att det har ju varit ett väldigt, väldigt spännande år sedan vi sågs senast. Hela världen har slagits med häpnad över vad människor med hjälp av IT kan åstadkomma. Det främsta exemplet är ju förstås den arabiska våren och hur människor med hjälp av IT kunde så de frön till en spirande demokratiseringsprocess som nu fäller den ena hårdföra diktatorn efter den andra. Sen vi såg sist så har vi också fått veta att världen över så finns det i dagsläget 2 miljarder internetanvändare. 5 miljarder mobilabonnemang. Och sen vi såg senast så har regeringen också presenterat en digital agenda för Sverige. Där målsättningen är solklar. Att Sverige ska vara bäst i världen på att dra nytta av digitaliseringens möjligheter. Och en sak är ju alldeles säker. Att utvecklingen, den går rekordsnabbt. Vi kan idag inte förutse vare sig de tekniska eller de mänskliga landvinningar som vi kommer att kunna åstadkomma med hjälp av IT ens det närmaste året som ligger framför oss. Och det är det som gör det här området så oerhört spännande, så väldigt fascinerande. Det gör att rollen som IT-minister aldrig blir monoton eller långtråkig, utan tvärtom gör mitt uppdrag väldigt spännande, väldigt kreativt och väldigt utmanande. Det är som att få vara på en ständig upptäcktsresa framåt. Innan jag fortsätter på svenska så skulle jag för ett kort ögonblick vilja vända mig till några av våra internationella gäster här idag. Dear colleagues and friends, this event is probably the most significant one that Sweden can offer. And therefore I am delighted to be back here at Internetdagarna and meet you all. During the last year, I have for sure witnessed an amazing development and also the full engagement from all of you on various fields on the internet. The work you do here in Sweden and all over the world is critical to keep internet as an utmost important tool for communication in our society. A tool for innovation, for democracy, for freedom of expression, and for freedom of information. It's no coincidence that internet was and electronic communications were among the first things to be shut down when the dictatorships in the Arabic world were facing the uprisings. Because when we look around the globe, the open nature of internet is by many considered a threat. I have even seen leaders in the Western world be nervous of the impact over social media. And when these voices are heard, we must defend the openness and the freedom that internet provides. We need to continue to stand up for a strong freedom online as well as offline. An open and global internet is one of the most important drivers we have for innovation, new services, and efficient competition. It also bridges different kind of gaps between cultures and people around the world. To all our international guests, I will say welcome to Sweden, and I hope you will have a great and stimulating time here. Now, please forgive me for switching back to Swedish. När jag för 1 år sedan höll mitt första linjetal här som IT-minister så berättade jag att mitt huvudfokus det närmaste året skulle bli att utarbeta en digital agenda för Sverige.
Och precis så blev det. Efter många runda bordsamtal, ningnätverk och flitigt twittrande under DAFS-taggen så har en digital agenda för Sverige nu tagit form. En agenda som anger hur Sverige ska bli bäst i världen på att använda digitaliseringens möjligheter. En agenda som slår fast gemensamma målsättningar för hur det ska gå till. Och en agenda som inkluderar alla, från det offentliga till det privata. Från myndigheter till företag och organisationer. Och den har hittills tagits väldigt väl emot, inte minst av er i branschen. Och vet ni, vi har ju en väldigt bra utgångspunkt. Sverige ligger ju redan idag bra till i många olika mätningar. Vi kammar hem prestigefyllda första placeringar över hur bra IT-infrastrukturen är. I vilken utsträckning som våra invånare och företag använder IT. Och alldeles nyss så utsåg Sverige till världens mest kreativa land. Det är gott. Men sanningen är att för mig så är det inte gott nog. För även om vi är bäst i världen på en rad områden så säger det ingenting om hur människor uppfattar verkligheten. Det visar visst att vi är bättre än andra. Och därför vill jag vara väldigt, väldigt tydlig. Även om vi är bra på mycket i Sverige så har vi samtidigt väldigt stora utmaningar framför oss om vi verkligen ska lyckas sätta IT i människans tjänst. Och jag skulle vilja peka på tre väldigt viktiga områden där Sverige måste bli mycket, mycket bättre. Det första handlar om IT i skolan. Vi vet från PISA-undersökningen från 2009 att Sverige inte placerar sig bättre än genomsnittet i OECD när det gäller de svenska elevernas förmåga att använda sig av datorer. Och under arbetet med den digitala agendan så har jag mött så många som ger stöd åt den larmsignalen, som beskriver för mig att den svenska skolan, den är faktiskt bara fläckvis digital. Det finns en del skolor där datorer används flitigt därför att det finns eldsjälar och andra som driver utvecklingen framåt. Men på andra håll så ser det betydligt värre ut. Där barn inte får den kunskap som de så väl skulle behöva när de kommer ut på en global arbetsmarknad. Eller ta vården. Tänk om vi hade digitala patientjournaler som på ett enkelt och säkert sätt kunde överföras mellan olika landsting. Och där patienter på besök i ett annat landsting skulle kunna känna tryggheten i att ingen information faller mellan stolarna. Och tänk på den sjuksköterska här i Stockholm som berättade att en dålig arbetsdag så kunde hon tvingas logga in i 17 olika IT-baserade system med olika gränssnitt och olika menyer. Förstå all den frustration och all den tidsspillan som alla dessa inloggningar tar från hennes kärnuppgifter. Och bara de här två exemplen visar att det återstår väldigt mycket att göra när det gäller IT-användningen i den svenska vården. Ett tredje exempel där vi måste bli mycket, mycket bättre, det handlar om IT-användningen i svenska småföretag. Och vi måste se hur svenska småföretag använder IT, eller snarare se att de inte använder IT. Jag har fått väldigt oroväckande signaler om att svenska småföretag ligger efter sina internationella konkurrenter när det gäller just IT-användningen. Hela 4 av 10 småföretag saknar till exempel något så grundläggande som en egen hemsida. Hur kommer det sig? Ja, sanningen är att det vet vi väldigt lite om. Och därför vill jag borra djupare i just det. Och därför har jag tillsatt en utredning där vi redan nästa år ska få ta del av slutsatserna. Bättre IT-användning i skolan. Mer IT-användning i den svenska vården och omsorgen. Mer IT i svenska småföretag. Det är 3 områden som är viktiga när vi nu ska förverkliga den digitala agendan för Sverige.
Ibland får jag frågan, du, vad är det egentligen som har överraskat mest under det gångna året och under arbetet med den digitala agendan? Och en av de saker som har slagit mig under arbetet med att jobba fram den tillsammans med er och tillsammans med många andra är den stora frånvaron av nonannanism. Ja, ni hörde faktiskt rätt. Den nonannanism som man som politiker ganska ofta stöter på i andra sammanhang, den har väldigt, väldigt sällan dykt upp här. Det har varit så oerhört befriande att alla ni som har diskuterat har kommit med idéer och uppslag som inte har utgått ifrån vad någon annan skulle kunna göra för att lösa problemet, utan vad ni själva kan bidra med. Jag hade faktiskt förväntat mig fler rop på statliga åtgärder, fler kravmaskiner. Men istället så har jag mött människor och organisationer som har kommit med idéer om hur de själva kan bidra. Och det är det som gör den här agendan så robust och så stark. För det är när många människor, organisationer och företag, myndigheter drar åt samma håll och strävar mot samma mål som vi kommer kunna göra verklig skillnad. Nu finns den digitala agendan framme och med den har vi tagit ett första viktigt steg. Och samtidigt, det är nu det riktigt viktiga arbetet börjar. För det är ju först när människor märker skillnad i vardagen, när de ser skillnaden i skolan, i vården, i jobbet, i vardagen, som vi har nått målet. Det är ju först när de stora orden blir till konkret handling som vi kan säga att vi har förverkligat den digitala agendan i praktiken. Och det finns en rad områden där det finns ett tydligt behov av kraftfulla åtgärder redan nu. Jag har redan nämnt några och av den digitala agendans 22 strategiska områden så skulle jag vilja lyfta fram ytterligare 4 lite extra här idag. Det första området, det är vikten av att öka det digitala innanförskapet. Det är en målsättning som ju rymmer väldigt många utmaningar men som också rymmer väldigt många möjligheter. Låt mig ta ett exempel. En av mina medarbetare berättade för mig häromdagen att hans 1,5-åriga dotter varenda morgon efter vällingen har en liten egen morgonrutin. Hon smyger fram och så tar hon sin pappa i händen och tar med honom in till vardagsrummet där mammas bärbara dator står. Hon trummar på den tills pappa öppnar den och sätter igång den. Hon har ännu inte lärt sig att scrolla, men hon har uppenbart lärt sig att förstå hur det fungerar. Därför att när pappa plockar upp tecknade filmer som hon inte är nöjd med så tar hon hans hand och lägger den på musplattan. Hon heter Hanna Maria. Hon är 1,5 år och hon har redan lärt sig förstå hur datorn ska manövreras. Frågan till oss är, vilket datakunnande kommer Hanna Maria att ha när hon är 5 år? Ja, kanske lika hög som många vuxna har idag. Många av våra barn tar ju tidigt ett steg in i internets värld. De blir snabbt digitala infödingar. De rör sig lika fritt på nätet som hemma på mammas gata. Och visst skulle vi i Sverige kunna klappa oss på bröstet och vara nöjda och glada med att 98% av de svenska barnen de växer upp i familjer som faktiskt har en dator i hemmet. Men istället för att göra det så måste vi ställa oss frågan, hur blir det med resten? Om 98% har tillgång till dator hemma, hur går det då för de 2% som inte har det? Hur går det för de barnen som kanske kommer till skolan och konstaterar att inte heller i skolan får de möta några datorer att nyfiket upptäcka och lära sig förstå? Om man ska kunna vara delaktig, om man ska kunna dra nytta av digitaliseringens möjligheter som individ så är det ju alldeles självklart att man måste ha datorvana. Och därför måste målet vara att vartenda barn ska ha tillgång till en dator i skolan.
Varenda barn måste få en självklar rätt att bli medborgare i det digitala samhället. Och det är just därför som det digitala innanförskapet är så oändligt viktigt. För vad är det för vits med all teknikutveckling, alla nya e-tjänster och människor i slutändan inte klarar av att använda dem? Den rapport som .se presenterade i förra veckan, Internet och svenskarna, den gladde mig verkligen. För den visar ju att internetanvändningen, den verkligen ökar bland våra äldre. Redan idag så är över hälften av alla mellan 65 och 74 år, var femte över 75 internetanvändare i hemmet varenda dag. Det är en positiv trend som verkligen förtjänar uppmärksamhet. Samtidigt som mer självklart måste göras, ännu fler måste få chansen att få komma med. Det självklara målet som vi också pekar ut i den digitala agendan är att alla som vill, de ska också få en möjlighet att vara delaktiga i det digitala samhället. Och samtidigt vill jag säga att jag har full respekt för att det finns de som kanske också framöver vill fortsätta vara offline. Självklart ska det gå att vara medborgare i Sverige också framöver utan att ha vare sig smartphone eller en egen dator. Men jag är övertygad om att de allra flesta, om de väl får chansen att pröva tekniken, faktiskt kommer fram till att man också vill vara delaktig rent digitalt. Om fler ska kunna få den chansen att komma in i ett digitalt innanförskap så har ju vi allihopa ett ansvar. Och det görs ju redan idag väldigt mycket, väldigt bra. Ett av de bra initiativen är ju DigiDel, ett projekt som verkligen imponerar med sitt engagemang. Hos er blandas ju traditionella studiecirklar med nya spännande initiativ. Jag tänker till exempel på era IT-ambassadörer där unga får chansen att lära sina äldre släktingar IT. Ett projekt som har visat sig fungera allra bäst för äldre som har sina rötter utanför Sverige. Där både teknisk ovana och problem med språket har varit ett hinder för att lära sig använda tekniken. Eller ta digital teatern, ett annat utmärkt initiativ inom DigiDel där IT används för att göra teatern mer tillgänglig för människor med olika former av funktionshinder. DigiDel är viktigt och inspirerande men också andra gör ju väldigt viktiga insatser. Över hela landet så ordnar ju våra studieförbund studiecirklar i IT och internet. Och de fyller en jätteviktig roll därför att de har med sitt arbetssätt en förmåga att faktiskt nå ut till människor. De sänker trösklarna, får människor att våga prova, inger trygghet. Ingen som kommer dit behöver känna att man ska skämmas för att man är nybörjare på internet. Och därför fyller studieförbunden en jätteviktig funktion. Eller ta våra bibliotek som har en oerhört viktig roll. En uppgift som man ofta utför i det tysta. Liksom många organisationer, Dataföreningen, SeniorNet, många andra som gör stora betydelsefulla insatser. Varenda dag och väldigt många ideella kvällar i veckan. Allt detta bidrar till att skapa en växande digital delaktighet. Om det första strategiska området som jag ville lyfta fram var digital delaktighet och det digitala innanförskapet så är det andra att få fram fler tjänster som skapar verklig nytta. Att möta behovet av fler e-tjänster som gör att människor känner att det som de har nytta av, det finns också där på internet. Och det finns ett antal bra exempel redan idag. Ta Jordbruksverkets e-tjänster som sparar oändligt mycket tid och pengar för svenska bönder.
Eller ta Försäkringskassans system för tandvården som innebär att 99% av alla bidragsärenden nu kan skötas helt automatiserat. Och i många kommuner som i Lycksele för exempel kan man nu som medborgare sköta många av sina administrativa kontakter med kommunen digitalt hemma vid köksbordet vid en tidpunkt när det passar en själv. Så det finns bra exempel, men sanningen är samtidigt att vi är inte bäst i klassen om vi jämför oss med andra länder. Över det skulle man ju kunna hänga läpp, eller så kan man vända på det och se det som en möjlighet, som att det finns en stor utvecklingspotential. Jag tycker att vi ska se det som en möjlighet. Se att ett av de områden som vi måste bli mycket, mycket bättre på är samspelet. För vi vet att var för sig så har våra myndigheter och kommuner ofta väldigt bra e-tjänster. Men när det kommer till samordningen dem emellan så finns det väldigt mycket mer att önska. Och det är just därför som vi från regeringens sida har valt ut 4 stycken myndigheter som har fått i uppdrag att ta täten, att sporra utveckling, att fungera som hängrännor mellan den offentliga förvaltningens välbekanta stuprör. Det är Skatteverket, Transportstyrelsen, Bolagsverket och Lantmäteriet. Och de ska utifrån behov som vi som enskilda har av e-tjänster i olika livssituationer fullfölja sitt uppdrag. Och jag ser verkligen fram emot att få ta emot resultatet av deras arbete. Men vår gemensamma utmaning, det handlar också om att låta fler få möjlighet att vara med och utforma bra e-tjänster. Jag tänker på alla företag som om de bara fick chansen, om de bara fick tillgång till data, skulle kunna hitta nya lösningar för att underlätta i vår vardag. Ibland får jag höra av myndigheter att det är nog bristfälliga regler. Någon regel som man borde ändra på som hindrar dem från att utveckla bra e-tjänster. Men vet ni att det är sällan hela sanningen. Redan idag så finns det stora möjligheter som många inte använder. Bara 17% av våra myndigheter publicerar idag information som kan vidare utnyttjas av andra. Och vet ni, det måste det faktiskt bli ändring på. Den arbetsinsats som krävs för att göra data offentlig, den är ofta väldigt blygsam i jämförelse med de vinster som vi som enskilda eller som samhälle kan nå. Om vi på allvar bestämde oss för att det ska bli avsevärt mycket lättare att få tillgång till offentlig data, då skulle det innebära fler och bättre tjänster som skulle ge företag nya affärsmöjligheter, vilket faktiskt har ett egenvärde i sig, inte bara för mig som minister utan för hela Sverige. Om vi ska lyckas med allt det här, då krävs det att det finns en IT-infrastruktur som fungerar och som är bra i hela landet. Och det är det tredje strategiska området som jag vill sätta extra fokus på. När vi i regeringen antog vår bredbandsstrategi så satte vi upp målet om att 90% av alla hushåll och företag ska ha tillgång till 100 megabit per sekund senast 2020. Det är ett mål som innebär att vi spänner bågen väldigt mycket. Men med gemensamma krafter så kommer vi att kunna nå dit. Även om det kommer att bli tufft. De investeringar som görs av marknadens aktörer kommer att räcka väldigt långt. Men de kommer inte att räcka hela vägen fram. För vi vet att det finns områden där bredbandsutbyggnad inte ses som marknadsmässig.
Och därför måste vi från statligt håll vara med och ta vårt ansvar. Det är just därför som regeringen nu satsar 500 miljoner kronor de kommande 3 åren på att bygga ut bredband i de delar av landet där det annars inte skulle kunna ske. Det är viktiga pengar som kommer betyda mycket för bredband i världsklass i hela landet. Och samtidigt så ska vi inte glömma bort alla de ideella krafter som jobbar för en bredbandsutbyggnad i hela landet. Jag tänker på alla de här fiber till byn-projekten. Alla lokalföreningar med allt sitt engagemang som ser till att göra tekniken tillgänglig i hela landet. Och som konkret underlättar för människor och företag oavsett var vi väljer att bo eller etablera sig. Deras arbete är verkligen värd all beundran. Liksom de som väljer att investera och vara med och göra det. De har ju förstått att bredband, det hör faktiskt framtiden till. Eller för att säga som en 90-årig man som när han skulle förklara varför just han ville vara med och betala en ganska ansenlig summa pengar i anslutningsavgift till bredbandsnätet. När han skulle svara på den frågan så sa han, jo, men du förstår, det gäller ju att tänka på framtiden. Samtidigt som utbyggnaden av de fasta näten måste rulla vidare så blir mobiliteten allt viktigare. Och det är en utveckling som går väldigt, väldigt snabbt. Fram tills nyligen så dubblerades ju mängden data i mobilnäten varje år. Och det om något är ju en tydlig signal kring att vi snabbt har vant oss vid att kunna komma åt internet när som helst, var vi än befinner oss. Och för att möta den utvecklingen så arbetar vi ju från regeringen tillsammans med PTS för att öppna upp fler frekvensband för mobila tjänster. Och när operatörerna kommer att ta de här nya näten i drift så kommer det att märkas. Uppkopplingshastigheterna kommer att bli bättre både i storstaden och i glesbygden. Det fjärde och sista strategiska området som jag vill lyfta fram idag, det är öppna nät och friheten på internet. Vet ni, vi inom det offentliga, vi är ju stora användare av både internet och IT-verktyg. De krav som vi väljer att ställa vid olika upphandlingar får stor effekt på resten av marknaden. Det är ett maktmedel som vi måste bli mycket bättre på att använda. Vi inom det offentliga måste ställa högre krav på säkerhet, på robusthet, på användbarhet för att driva fram en snabbare utveckling. Och det är just därför som vi i den digitala agendan pekar ut att det senast 2013 ska finnas en gemensam specifikation för robust och säkerhetskrav när myndigheter upphandlar sina internetförbindelser. Och det är därför som vi i samma digitala agenda säger att vi ska göra allting som vi kan för att alla myndigheter senast 2013 ska använda sig av DNSSEC och vara nåbara med IPv6. Vet ni, jag vet att det förekommer diskussioner både i Europa och i USA om lagstiftning för nätneutralitet. Låt mig vara väldigt tydlig om det. Jag tror inte på det. Jag tror att juridiken är alldeles för trubbig, alldeles för trögrörlig för att klara av att hänga med i den snabba tekniska utvecklingen. Men även om lagstiftning om nätneutralitet inte är svaret så finns det annat som vi kan göra, annat som vi redan har gjort. Det allra, allra viktigaste det är att stärka kundmakten. För vi vet att vi som användare, vi vill inte ha begränsade nät. Vi vill veta vilka tjänster som erbjuds, vilka tjänster vi kan köpa och vi förväntar oss att få det som vi vill ha. Och om de förväntningarna ska kunna mötas, då måste operatörerna vara väldigt tydliga i sin information, särskilt om de eventuella begränsningarna.
Om en operatör till exempel blockerar Skype, då måste ju kunden få veta det innan abonnemanget tecknas. Och det var därför som vi den 1 juli i år skärpte lagstiftningen, tydliggjorde att kunder faktiskt ska informeras om eventuella begränsningar i telekomoperatörernas tjänster. Att se till så att kunderna har möjlighet att göra ett informerat val, det är det allra bästa receptet för att hålla näten öppna. Och än en gång, kunderna vill inte ha stängda nät. Den operatör som inte inser det kommer förmodligen inte att bli särskilt långlivad. Och faktum är ju att även om den rapport som kom från .se igår väcker en del frågor, så är idag läget ändå övervägande positivt. Det är ändå en fråga som jag kommer att följa väldigt noga, liksom PTS. För mig är det självklart att vi ska värna om öppna nät och tillgängliga tjänster på internet. Det är viktigt för konkurrensen, för innovationskraften, men det är också viktigt för det fria ordet i sig. Därför att internet är ju en global företeelse där information och det fria ordet sprids med ljusets hastighet. Och tyvärr finns det gott om regimer världen över som ser just det som ett hot. Några veckor före nyårsafton förra året så fick jag frågan av Magnus Höj på Internet World om vilka mina förhoppningar var inför 2011. Och jag svarade att jag skulle väldigt gärna se att 2011 blev det år då världens sista diktaturer inte längre kunde motstå trycket från den kraft som kommer från fri information och det fria ordet. Det var vad jag hoppades på då. Men jag hade aldrig kunnat drömma om den utveckling som sen skett i arabvärlden och som blev möjlig tack vare människors längtan efter fri information och det fria ordet. En utveckling som blev möjlig tack vare snabb informationsspridning via Twitter, Facebook och YouTube. En utveckling som blev möjlig tack vare att IT var ett effektivt vapen mot hårdföra diktatorer. Men det arbetet, det är ju långt ifrån över. Det finns fortfarande många regimer som har en syn på internets fortsatta utveckling som står i skarp kontrast mot den svenska. Och därför måste vår röst vara väldigt stark. En stark och glasklar röst för ett stabilt, ett öppet, ett robust och ett globalt internet. Det är ett ansvar som vi ska fortsätta att ta på den globala arenan på flera olika sätt. Genom vårt arbete i ICANN, genom Internet Governance Forum, men också genom att använda oss av IT i biståndsarbetet för att motverka korruption, för att främja demokrati, för att stärka öppenheten. Sverige ska fortsätta vara en stark röst för fria och öppna nät, för en fortsatt utbyggnad av IT världen över och för att de mänskliga rättigheterna ska respekteras också på internet. Avslutningsvis, vår gemensamma uppgift är att sätta IT i människans tjänst. Om vi ger våra entreprenörer tillgång till fri data, då tror jag att då finns det inga gränser för vilka nya tjänster och applikationer som kommer att kunna se dagens ljus. Om vi ger våra barn chansen att få gå i en modern kunskapsskola, där IT är en naturlig och integrerad del i undervisningen, då finns det inga gränser för hur långt de kommer kunna gå på den globala arbetsmarknaden. Och om vi ser till så att internet även framöver kan vara en fri kanal för information och åsikter, då finns det inga gränser för hur långt den demokratiska längtan kan nå runt om i världen. Och lyckas vi med det, då har vi på allvar verkligen satt IT i människans tjänst. Tack så mycket. Tack för det. Vi har dragit över tiden lite grann, men jag tänkte ändå om vi kunde få lite ljus i salen.
kan vi skjuta in ett par frågor i alla fall så att vi får höra om era frågeställningar. Behöver vi lite mer ljus i salen som sagt så att vi ser när vi pratar. Nu ska jag höra om jag hörs. Kent Bergen heter jag. Jag undrar om du talar om ett öppet nät och sådär, men hur är det med de öppna de arkiv och myndighetskulturskatter som finns? Vi hörde Eva Hamilton prata här om att de till exempel digitaliserar allt sitt tv-material men inte kan lägga ut det. Och det finns en hel del andra myndigheter som du sa här, om vi bara beslutar oss, sa du. När kommer ett beslut att myndigheten lägger ur våra stora arkiv på nätet som finns? Det finns ju flera olika utmaningar som man måste adressera. Det finns lite olika skäl till varför man inte har lagt ut alla arkiv digitalt ännu. Ibland kan det handla om rena ersättningsfrågor och upphovsrättsfrågor. Som jag höll på att säga, en del av det som Eva adresserar utgår jag handlar om det. Och där vi till exempel i den senaste budgeten när det gäller URs möjlighet att faktiskt öppna en del av sin skatt skjuter till pengar för att de ska kunna hantera den typen av utmaningar. Ibland har det handlat om, och där har vi gjort ett arbete på kulturdepartementets område, att faktiskt se till att digitalisera de kulturskatter som finns. Det första steget för att man ska kunna öppna upp och lägga ut det digitalt. Så att det är lite olika insatser som behöver göras, men signalen från regeringens sida är väldigt, väldigt tydlig. Vi måste gå i en riktning där vi steg för steg ser till att använda möjligheten att med hjälp av digital teknik nå ut bättre till medborgare ut i världen. Därför att det finns skatter som svenska skattebetalare har betalt om och om igen och som borde bli lättare att faktiskt dra nytta av och komma till åtnyttjande av. Okej, medan Janne kommer upp på scen så tänkte jag att vi tar en riktigt, riktigt kort fråga till. Har vi en? Det donar inte att fråga i alla fall. Jag ser dåligt. Precis, här, förlåt. Det är kul att höra att IPv6, en sån teknisk term, även kommer från en minister. Det känns bra att vi börjar få upp sådana frågor på regeringsnivå. Vad heter det? Det finns en vårdgaranti. Ni ställer krav på leverantören av vård att kunna leverera tillgång till läkare inom en viss tid. Ni har ställt krav på telekomoperatören att ha täckningsgrader. Vi har igår fått höra de problem som företag och myndigheter har som vill införa IPv6 att få leverantören att leverera det. Kan vi få en IPv6-garanti som krav från regeringen? Ja, det kanske får någonting att tänka på. Det är en ny idé som jag tar med mig tillbaka. Jag vet inte om det är rätt sätt, men det är klart att ska vi kunna få det på plats så krävs det ju att det finns att man förmår leverera. För annars kan vi ha alla stolta ambitioner i världen och leveranssäkerheten måste ju finnas där. Okej, tack för det. Tiden går så att jag tycker vi ger dig ännu en till applåd innan vi avslutar för idag. Tack så mycket. Får du en blodsockerhöjare, så tack för det. Tack för det. Tack. Anna-Karin. Innan alla går så ska Janne få säga några ord till bara. Jättekort info, medan jag har er samlade sista gången. Hoppas ni har haft det jättebra. Vi har en par sessioner kvar. Vi har en hel dag till imorgon för er som ska vara med på den. Men jag vill passa på att berätta internetdagarna 2012 kommer att äga rum 22-24 oktober nästa år. Vi kommer att vara kvar här på Waterfront, vilket vi är nöjda med så långt i alla fall. Och vi har redan börjat jobba med en stabilare internetanslutning och bättre nät. Tack!